I juni 1991 presenterades en helt ny framhjulsdriven modell, 850 GLT. Modellen representerade Volvos största industriprojekt genom tiderna och bland nyheterna var en ny femcylindrig motor på 170 hästkrafter, en Delta-link bakaxel för bättre komfort, självjusterande bältesrulle och sidokollisionsskydd. Volvo bekräftade sin världsställning inom säkerhetsutvecklingen med 850-modellen. Och som första bil i världen 1994 introducerades 850 med sidoairbag. Volvo 850 blev totalt den mest prisbelönta bilen på 1990-talet. 1993 presenterades 850 herrgårdsvagn. Det delbara och fällbara baksätet försågs med ett utdragbart lastnät och de tre trepunktsbältena integrerades i själva ryggstödet. En bensinturbomodell på 225 hästkrafter introducerades 1993. En turbodiesel på 140 hästkrafter 1995 och 1996 850 herrgårdsvagn AVD, Volvos första fyrhjulsdrivna modell. 716 803 bilar av 850-serien tillverkades fram till 1997.